efter 2700 år. Mina föräldrar fjättras på en stjärna, eller vilar ett rådjupa hav. Men jag fick vi strävan att göra vad man till min son. Jag har inga barn. Jag hatar dem. Nu älskar vi. Publik, en gång. Dumma till smådunge. Finns det ett ordspråk i det här utläxa som så och här och när aldrig tror. Och allt kan skulle läggas av rätt gammalt jord. Så vänta på rätt för Sverige så är jag på rätt konstellation. Jag är galenskap, liv och makt, ett hungst och död. En ansvarslös infiltratör med brinnande glöd. Vet ni vad man får om man kastar de bokstäverna i nazistpartiet? Nej. Är det bra? Det blir testat aspirin. Fast med Z då. Friedrich, kan du gå och göra det där någon annanstans? Vi är ont att se det på. Fattar du det? Lyssna nu väldigt noga på mig. Om 3 dagar ska guvernanten vara väck. Fattar du det?